Då var vi framme här i Härstafjället igen. Tanken med idag är att göra en liten kortfilm samtidigt som vi ska gå runt och fiska här mellan de olika sjöarna. Inget är inte helt okej än i benen, så att därför tänker vi bara ta det lite lugnt och gå lite zigzag mellan småsjöarna här och försöka oss på lite fiske. Och nu står jag nere vid Stora Grågåsvattnet som är där det endast är tillåtet med flugfiskespö. Och jag har aldrig flugfiskat förut, så vi får se hur det här går. Jag har aldrig ens en gång torrkastat eller någonting, men jag har ett flugfiskespö så jag ska testa det för första gången. Så det kan ju bli lite kul. Och ja, när jag kom ner hit så det första jag gjorde var att hitta en fluga som satt fast i en gren här. Som låg på backen. Så vi börjar ju okej i alla fall, men vi får se hur det går med själva fisket. Det tänkte jag inte. Nej! Nej! Första riktiga kastet. Det här var ju kul som helst. Det är lite av trix där alltså. Ja, hon har varit här en fiskat ungefär 1,5 timme. Det tog en liten stund innan jag fick lite kläm på det, men ja, och fick satt i ordning spöet ordentligt. Det hade jag inte gjort heller riktigt innan. Men redan på typ första andra kastet jag gjorde, då fick jag napp och jag var på väg att få upp ett, men det var en röding, för det såg jag, för den kom upp och var så röd och fin. Men den släppte, men sen har jag stått här och kastat och jag har sett att det har vakat lite, men det har varit ganska så lugnt, men de finns ju här. Så det var ju lite synd att jag inte fick upp den första där direkt, men det var riktigt roligt. Nu tänkte jag gå vidare och så blir det lite vanligt spinnfiske här upp igenom någon av de andra sjöarna. Smedsvattnet tror jag tar näst.
Då är man framme vid Stora Smedsvattnet. Vi har hållit på att kasta en liten stund på ett par ställen och tanken är att fortsätta söderöver längs med sjön. Och så ja, stanna och fiska på lite ställen här och där. Längre ner skulle det finnas någon vindskydd och grejer. Tänkte vi stoppa där och grilla och greja lite igen. Jättefint väder idag. Det är ju 25 januari och det är ju liksom, det känns ju som vår. Det är nästan lite väl varmt kan man väl tycka. Thank you.
Klockan är nu snart 2:30. Vi har stannat här vid en liten, ett litet vindskydd mitt ute i skogen. Har lagat mat och fiskat en stund här. Tanken är att stå kvar och fiska en liten stund till innan vi sen beger oss tillbaka mot bilen. Tanken är att följa en annan led och sen gå tillbaka längs med en grusväg en bit till bilen. Ni får ett stort tack för att ni har tittat. Nu blir det här en film lite med specialfokus på att gå runt och fiska och testa både flugfiske och lite spinnfiske som jag är lite mer van med, om man säger så. Och det var väldigt, väldigt roligt att testa flugfisket. Det kändes som att man kom in i det, men det blev ungefär så här, vart tredje, vart fjärde kast som blev hyfsat. Men jag kom ju inte längre än 10-12 meter och jag vet ju att folk kan kasta jättelångt som kan det här. Men det blir ju helt enkelt någonting att öva på. Det var väldigt, väldigt roligt i alla fall. Ja, glöm inte att följa mig på äventyrblodet.se eller äventyrblodet.se och på Instagram och Facebook där vi heter Äventyrblodet helt enkelt. Och ja, glöm inte att följa eller prenumerera på YouTube-kanalen. Där heter jag Dennis Ljungqvist istället och det heter jag ju i verkligheten också. Så. Ja, får vi tacka för denna gången och det lär bli mer besök upp här till Härstafjället. Det är ett väldigt trevligt område. Thank you.